heter du? Kasper Fjellner heter jag. Ja. Kasper, från? Från Sorsle från början. Vad ska du sjunga för oss? Jag ska sjunga Everything to Me av Donovan Frankenreiter. Sometimes my life is smooth and it gets real tough. That's when it seems you come around and separate all that stuff. Forever gentle, just a touch of grace. But I will never know, 'cause you never leave a trace. All I know, you are everything. Sometimes I... Du kan sjunga och spela gitarr. Och du ser rätt bra ut. Mm, och han ser rätt bra ut också. Nej, du blir så här snäll och ber sig. Du är inte ful. Men det är... Nej, det är han inte. Nej, han inte. Men grejen är så här, det finns något som heter alldaglig. Ja. Okej, man ser ut som alla andra. Och det betyder att man kan sjunga okej, okay, man kan spela okej, okay, man kan sitta och roa någon i törn. Man kan spela direkt på pizzeria, sitta i törn och spela med gitarr och sjunga. Fine. Men vi söker något mycket, mycket större än så. Ja. Något mer originellt. Och det finns inte där. Tack ska du ha, Kasper.